put a little bit of snow on top of the wood a little bit. Commercial crabbing is an expensive thing to do. I've got 15 crab pots out. I don't know, that's $3,000 worth of crab pots, buoy lines, covers, snow machines, sleds. This is expensive to do. It's different. There ain't another commercial fishery like this in the world. Give me some slack. I got to go down. Grab it. Well, two keepers. Getting them in and out of the holes. A little different story here. Get her up. Yeah, he's in. I thought he was on the outside. They can't get out of this one. Well, go the other side. The line's still hooked up. Looks a little better. Okay. Six big ones. Well, I think we had a good day's work out of it. De väntar ju på mig för att jag ska bringa dem till den här lilla idyllen. Här kommer en trång med fiskmat. Där har du. Och Lotta. Ja, hon är i form med typ. Det är båten vi ska ut med. Turistfiske. Ja. Och en typisk turist. Min syster, Vanja. Det blåser inte så mycket då. Men det guppar i alla fall. Igår hade vi inte kunnat gå ut. Så det är bra. Här är tråden igång. Hon vevar upp tinan. Den ligger på 125 meters djup. Och det tar sin tid. Men då, nu tar Lotta över. Halv meter i draget, det betyder 250 dragningar. Här kommer de, krabborna. Lotta kastar sig. Måste vi sortera, stora och små. De som är under 13,5 cm ur huvudet ska ut i baka i havet. Och alla honor ska tillbaka i havet. Och så måste vi ta dem här två ben. Så de inte blir ut i benen. Låta igång och släppar. Så krabbar också igen. Om vi har dragit in i hamnen. Heavy. Yeah, right here. Up a little.
ハサミで切ったのもすぐ分かるね。分かる分かる。分かったね。あ、またなと思ったら変な感じ。あれ、また切れてるね。そうなんだ。だって固まって切るからね。そのそんなに切るわけじゃないから。分量かもいいですね。